torsdag, dags för filmtips. Välkommen Ronny. Tack. God morgon. God morgon. Vad har du att bjuda på? Jag tycker vi kör på en gång. Vi kör direkt The Purge Election Year. Mm-hmm. Och det här är ju en tredje delen. Och det intressanta så här, som jag gjorde en så här liten reflektion, att det är James DeMonaco. Han har gjort alla tre. Ofta brukar man byta regissörer. Så här, va? Han har gjort alla tre och skrivit alla tre. Det här första filmen, alltså upplägget att purge, att rena, att rensa, var ju liksom en så här läskigt skräcktema om att det finns en natt i ett framtida USA. Vi tackar våra founding fathers. Och så under 12 timmar får du mörda och lyncha och döda utan konsekvens. Alltså det är lite läskigt tanke. Alltså det är går, väldigt läskig tanke. Och första filmen med James Spade, en familj som får in en svart man i hemmet som de då ska skydda med risk för eget liv och så här. Den blev alltså så där till slut, alltså jag kände ändå och det är lite cyniskt och så. Men andra filmen som kom, där kom Frank Grillo in i det hela, och det handlar ju, det blir lite flykten från New York, att ta sig från en del till en annan, där han egentligen inte efter att döda den som dödade hans barn i rattfylla, men istället rädda han några på flykt, så stackare. Så den kändes lite mer etik och moral. Ja, och precis. Ja, den gillar nu, du bättre. Ja, och nu är trean då, där han har blivit livvakt åt en kvinnlig senator som ska röstas igenom, och hon ska stoppa The Purge. Vi kan inte ha det så här omänskligt. Och så är det striden. Och så naturligtvis är det någon som förråder dem, och så blir de på flykt, och så ser det ut så här. Vi tittar. Vi kikar. What made you apply for this position? I like your politics. No, I want a real answer. I lost my son some years ago. He was killed. I must did something on Purge Night that would have destroyed a lot of lives. I want this night gone. I know you do too. Especially after what you lost. Yeah. Despite all that, you have a big problem with how I do things. You take risks, Senator. My job is to eliminate risks and keep you alive. You don't make that easy. What's your name, pal? Här ser vi, här är de alltså på flykt och sånt en del i. Tyvärr så går den här överstyr. Det börjar ganska bra och det liksom finns en politisk agenda. Bra skådisar. Bra skådis alltihopa, men sen blir det lite så här riter i en kyrka. Och de här, alltså det är neonazister och tatuerade. Och det blir väldigt, väldigt våldsamt. Varför behövs och det så mycket våld? Och jag annars kan vara en gammal Gorham, men jag tycker den är oerhört våldsam och cynisk och man verkligen skjuter huvudet av folk och sådär. Det blir ju ändå, för att det fanns en intention i början, så är den två solar, men jag blev tyvärr mer och mer besviken hur länge filmen gick. Jag tycker det finns nog med våld. Jag tycker inte man behöver överdriva saker. Ja, något annat som också med våld att göra kan vi gå över på nu. Snygg övergång. Ja, Angry Indian Goddesses. Fem väninnor i Goa, ett sommarhus hos en av väninnorna. Hon säger jag ska gifta mig. Så det blir en helg med härligt mycket inblick för oss män. Får vi se vad de här pratar om när vi inte är med. Får ni aldrig veta. Och det är liksom, som en fluga på väggen. Ja, men det är liksom kul. Och det här finns en så här omvänd scen med liksom, en man som tvättar bilen istället för kvinnor i wet t-shirt som gör det. Sådär, vi kan väl titta lite hur det ser ut om de här tjejerna träffas. Oh, who is it? This is the angriest Indian goddess. Kali. Oh! She looks angry. Why angry yet? You know, जब दुनिया में बहुत पाप फैल जाता है, तब दुर्गा अपना सबसे ferocious form लेती है, जो है काली. वो सारा पाप खत्म करने के लिए. So that a new world order can be created. हाँ. I'm mad. तो कितनी religious हो गई है यार. चुप रह. I'm so happy. I wonder which goddess you could be. मैं तो काली. हम सब में काली हैं. Actually. हम सब में काली हैं. यार मेरे को जरा दिखा अपने अंदर काली कैसे दिखती है मेरे अंदर हाँ verkar vara många starka kvinnliga karaktärer. Ja, de är härliga. Och här är, vi ser här scenen i bakgrunden nu. Han tvättar bilen. Ja, det är den scenen. Alltså, det här är ju en... Alltså, det är en mycket stark tresolarsfilm, tycker jag. Du skulle nu ge den 4 eller 5. Men jag tycker det är spännande att titta in och se. Och plus att den tar upp det här förfärliga som jag har rapporterat om när jag har suttit här, om våldtäkter och sånt. Uff. Så den får ett bra bett. Så det är en mycket stark tresolarsfilm, det här. Som jag vill rekommendera alla att se, faktiskt. Och lite udda på svenska bio, att vi får se en film om där de pratar, som du sa, hindi och engelska blandat. Angry Indian Goddesses, tre solar. Ja, tre starka solar, nästan 4. Vi avslutar, hoppas vi hinner med.
Michael Fassbender är hetast av alla, va? Inte minst för att han och Alicia Vikander är väl... Ja, du, jag har ingen koll på det där. Har du ingen jag är skitdålig på skvallret. Här är en regidebut och det här är en alternativ indie-västernfilm. Okej. Jag har ju hyllat Dressmaker med Kate Winslet som en australiensisk västernfilm fast hon har symaskin istället för pistolen. Det här är en ung man från Skottland. Vi känner honom från The Road. Och han åker till Skottland, eller åker till USA för att träffa Rose och där träffar på Silas, en gunslinger. Vi kollar så vi hinner med. Ma'am, you have to purchase items before bagging them. Now we do it here in America. You won! Sorry. Monday. Police. Well, now, looky here. You realize if I give you money, here's the only place around where you can spend it. You won! Monday! They must lure us! Bra svenskt. De ska vara svenska, ja. Det måste göras. Ja, det här är en väldigt en liten pärla. Missa inte den här med alla stora filmer som finns på hyllorna. Fråga efter den här filmen. Love and Death. Mycket, mycket bra film, måste jag säga. Vad roligt. Ett bra regntips om det blir så. Om det blir så, eller om man tycker det är för varmt i solen. Ja, precis. Bara en sån sak. Gå in och se på aircondition och titta på film. Tack snälla. Tackar. Nu ska vi ha någon annan.